Vi har framförallt fokuserat och zoomat in på klimatrisker och tittat på vilket klimatavtryck lämnar då framförallt Australien och Kanada. Och där har vi valt att utesluta delstater och provinser i de här länderna som är höga helt enkelt. Förra veckan gick Riksbanken ut och berättade att den säljer vissa av sina investeringar i australiska och kanadensiska obligationer av klimatskäl. Riksbanken ska nu ta hänsyn till hållbarhetsaspekter vid investeringar i valutareserven. Något de inte gjort tidigare och som EFN uppmärksammade redan för 1,5 år sedan. Nej, vi tycker faktiskt inte att man borde investera i Australien och därmed hjälpa till finansieringen av den här exploateringen av kolgruvor. Det kan ju vara en mängd saker som de utgivna staterna vi köper investerar i. Så där finns det såklart en del säkerligen investeringar som inte är helt önskvärda ur ett miljöperspektiv. Genom att finansiera australienska staten, vilket man de facto gör när man köper deras obligationer, så påverkar man också eller ger sitt bifall till den här typen av exploatering av någonting som helt enkelt inte bara får ske. Och det är just det. Alltså att Riksbanken inte tog hänsyn till att bankens investeringar kunde vara negativa för klimatet och därmed innebära en finansiell risk. Det är det som har kritiserats från flera håll. Bland annat från Nobelpristagaren Joseph Stiglitz, tidigare ekonomisk rådgivare till Bill Clinton och chefsekonom på Världsbanken. It's irresponsible to put your money in countries that are not doing the right thing. So maybe they should avoid like Australia. Yeah. Or at least if they do it in Australia, be very careful about where they put it. Valutareserven består till största delen av värdepapper utgivna i amerikanska dollar och euro. Men fortfarande en hel del i australiska och kanadensiska dollar. Vi har, trots att vi inte liksom har varit helt övertygade om hur vi ska gå framåt, valt att ta några steg i den här riktningen. Är det allt innehav i Kanada och Australien? Det är innehavet i vissa av de här delstaterna som släpper ut väldigt mycket koldioxid. De har vi tagit bort, så vi har fortfarande kvar både australiska och kanadensiska statsobligationer och vissa delstater som gör ett bättre jobb med att ha lägre koldioxidutsläpp. De har vi kvar. Vi pratade svid för 1,5 år sedan ungefär. Kan man inte ha tyckt att det borde komma lite tidigare? Ja, men absolut, det kan man ha synpunkter på, att vi borde ha gjort någonting tidigare. Vi har tittat på frågan under en längre tid, även om det är först i år som vi nu faktiskt konkret har gjort någonting. Australien är världens största kolexportör och tredje största exportör av fossila bränslen, efter Saudiarabien och Ryssland. Idag har Riksbanken alltså sålt innehavet i vissa delstater med högt klimatavtryck. Men fortfarande är 5% av valutareserven investerad i Australien. Hur kan det vara ett hot mot klimatet? Ja, alltså då är man ju med och pumpar in pengar i det som Australiens regering i sin tur då finansierar. Så om man finansierar kolgruvor eller man finansierar att kunna borra efter olja på ställen som är riskabla för naturen och så vidare. Man är ju med och understödjer det genom att man flödar in kapital som möjliggör alla de här sakerna. Så att, att strypa kapital är ju förmodligen ett ganska effektivt sätt att göra det svårt och dyrt att fortsätta den här typen av verksamhet. Pengar är kanske den starkaste kraften till påverkan i samhället. Och Riksbankens 480 miljarder, det är ju en väldigt stor källa till påverkan. Så det är klart att jag tycker att alla som tar hand om pengar så måste också ta hand om det på ett sådant sätt att det driver samhället och världen framåt i rätt riktning. Kommer ni att gå igenom alla innehav eller har ni gjort det redan? Vi har gått igenom vår portfölj som helhet, de stora innehaven. Sen finns det ju en mängd olika dimensioner hur man ska följa upp och titta på hållbarhet och klimatrisker. Så det finns säkert en mängd olika saker man kan fortsätta och grotta in sig i.
Jag påstår ju att finansmarknaden har en viktig roll att spela i att uppnå de här Agenda 2030-målen och uppnå Parisavtalsmålen och så vidare. Och centralbankerna är ju en central aktör, en viktig aktör i finansmarknaden. Så det är klart att de har ett stort ansvar även de. Så centralbanker har ett ansvar? Vi har ju ett ansvar naturligtvis, även om inte vi har ett specifikt uppdrag att bedriva miljöpolitik. Men vi gör så gott vi kan och det är klart att vi ska bidra på något vis. Thank you.